Är ditt efternamn Petersen? Ja. Är det din avsikt att svara sanningsenligt på alla frågor som rör ditt eventuella medverkan i mordet på Olof Palme? Ja. Välkomna. Under de senaste decennierna har en rad statschefer och andra högt uppsatta personer mördats. John F. Kennedy i USA 1963, Martin Luther King i USA 1968, Salvador Allende i Chile 1973, Anwar Sadat i Egypten 1981, Indira Gandhi i Indien 1984 och Olof Palme i Sverige den 28 februari 1986. Det unika med mordet på Olof Palme är att det inte har klarats upp. Den eller de som genomförde mordet har inte gripits och straffats. Nu har det gått drygt 8 år efter skotten på Sveavägen. Varenda vuxen svensk minns glasklart vad han eller hon gjorde när beskedet om dödsskjutningen kom. Men alla, utom mördaren, svävar fortfarande i plågsam ovisshet om varför och av vem mordet genomfördes. Mordet på Olof Palme var inte bara ett dråpslag mot illusionen om den svenska tryggheten. I och med att det inte har klarats upp har det också utvecklats till en nationell skandal. Vi har talat med de viktiga vittnena och med polisens utredare. Vi har gjort en rekonstruktion av händelserna på mordplatsen och vi har låtit den huvudmisstänkte i polisens utredning genomgå prov med lögndetektor. Vår panel har kritiskt granskat och gått igenom de intressanta delarna av utredningen. Panelen, som kommer att utfråga vissa nyckelpersoner i det här fallet, består av som ordförande professorn på Polishögskolan Leif G. V. Persson, advokat Leif Silbersky, journalisten och programledaren Britt-Marie Mattsson och advokaten och rättegångskommentatorn Claes Borgström. Med det här programmet så vill TV3 försöka bidra till att fallet klaras upp. Vi ägnar den här kvällen åt den man som länge misstänktes och som först dömdes för mordet men senare frikändes bara för att ånyo pekas ut som misstänkt av polisen. Hans namn, Christer Pettersson. Men innan vi går vidare, vad var det som egentligen hände på Sveavägen? Rekonstruktionen som ni strax ska få se kommer så nära verkligheten man faktiskt kan. Den är betydligt mer detaljerad än polisens egen videorekonstruktion. Vi har gjort den i samarbete med poliser som idag arbetar i Palmeutredningen. Olof Palmes sista dag börjar med en tennismatch mot Harry Schein.
På vägen mot Rosenbad lämnar Palme tillbaka en kostym han köpt på Ströms herrekipering dagen innan. Arbetsdagen är hektisk. Palme träffar partivänner och pratar löntagarfonder. Senare diskuterar han världspolitik med Iraks ambassadör och äter semlor med Norges ambassadör. På eftermiddagen ger Palme tidningen Statsanställd en intervju. När fotografen Johan Wahlberg vill ta några bilder ställer sig Palme vid fönstret. Är inte det där lite farligt, säger fotograf Wahlberg. Palme vänder sig tvärt, går in i rummet och säger: man vet aldrig vad som finns där ute. Vid 18-tiden promenerar Palme hem till bostaden på Västerlånggatan i Gamla stan utan livvakter. Palme och Säpo är överens om att statsministern slipper livvakter i triangeln som begränsas av riksdagen, Rosenbad och hemmet i Gamla stan. Det har länge pågått en kamp mellan Säpo och Palme om hur bevakningen ska fungera. Vid middagsbordet pratar Olof Palme med sin hustru Lisbeth om att gå på bio. Valet står mellan filmerna Mitt liv som hund och Bröderna Mozart. Olof pratar med sin son Mårten på telefon. Mårten berättar att han och flickvännen Ingrid ska se Bröderna Mozart. Makarna Palme bestämmer sig för att göra dem sällskap. Strax innan Olof och Lisbeth ska gå ringer förre socialministern Sven Aspling. Olof nämner att de ska gå på bio och samtalet blir kort. Makarna Palme lämnar bostaden vid 8:30 och går mot Gamla stans tunnelbanestation. De lägger inte märke till något speciellt. Däremot är det många som noterar statsministerns promenad. 9:15 stiger paret Palme på i det fullsatta tåg. De får stå hela vägen till Romansgatans station. Där stiger paret av och går mot den södra utgången som ligger närmast biografen. När de kommer upp i biljetthallen tvekar de om snabbaste vägen till bio. Till slut bestämmer de sig för den västra utgången. 9:07 är paret framme vid biografen Grand. Olof köper biljetter och Lisbeth handlar godis. När sjuföreställningen slutar strömmar folk ut från biosalongen. På trottoaren utanför ser konstnärinnan Birgitta Wennerling en man med sjuk blick. Den så kallade grandmannen kan vara Palmes mördare. Vid 9:00 träffar Mårten Palme sin flickvän utanför bion. Lisbeth och Olof ansluter och de språkar en stund innan föreställningen börjar 9:15. Kallt och ruggigt i Stockholm denna fredag den 28 februari 1986. Det är -6 grader och blåser västanvind, 4 meter i sekunden. Vid 11:00 parkerar Lars-Erik Eriksson utanför biografen Grand. Han ska hämta sina föräldrar som ser filmen Amadeus. Lars-Erik Eriksson försöker komma in på bion för att värma sig, men dörrarna är låsta. Alldeles intill biografen ser han en man som ger honom en stark olustkänsla. Han sätter sig i bilen och låser dörrarna. Detta tror polisen är den andra observationen av grannmannen. Bröderna Mozart slutar ungefär 10:50. Familjen Palme lämnar biografen bland de sista. De stannar till utanför entrén för att prata. Mårten har tagit med sig en filmtidning från foajén och Olof ber att få titta i den.
När Olof går fram till skyltfönstret för att se bättre slocknar ljuset i affären. Mårten kikar in för att se om det är någon i butiken. En bit bort ser han en man som står och tittar in i ett släckt skyltfönster. Även detta tros vara den så kallade grannmannen. Makarna Palme säger hej till Mårten och flickvännen och börjar gå mot Gamla stan. Mårten ser då att grannmannen följer efter föräldrarna. Statsministerparet går Sveavägen söderut och passerar Adolf Fredriks kyrka. De passerar Jobisa Nadjiks gatukök. Han blir nyfiken och funderar på om det finns några livvakter i närheten. Men han ser bara en man som går lite underligt. Mannen följer efter makarna Palme på ungefär 10 meters avstånd. Vid Adolf Fredriks kyrkogata korsar paret Sveavägen eftersom Lisbeth vill titta på kläder i ett skyltfönster. De stannar en kort stund medan Lisbeth tittar på klänningar. I korsningen Sveavägen-Tunnelgatan sitter Inge Morelius i sin bil och väntar på sin fästmö. På andra sidan Sveavägen ser han en grupp människor promenera. Morelius lägger märke till en person som står och väntar och får känslan av att något är i görningen. En av personerna Morelius sett på andra sidan Sveavägen är Anders Björkman som varit på firmafest. Vid Skandiahuset bestämmer han sig för att gå hem istället för att fortsätta festa. Han vänder om och går Sveavägen söderut, strax bakom makarna Palme. Taxichauffören Anders Delsborn kör Sveavägen söderut när trafikljusen slår om till rött vid Tunnelgatan. Det första skottet sliter sönder ryggraden och Olof Palme är död innan han når marken. Det andra skottet törsar Lisbeths rygg. Mördaren flyr längs Tunnelgatan. Här stod på den tiden byggbaracken. Bakom byggbarackerna står Lars Jonsson. Han ser mordplatsen och hör den flyende mördarens steg på andra sidan barackerna. När Lars Jonsson kikar fram bakom hörnet ser han mördarens rygg på bara ett par meters håll. Sekunderna innan mördaren kommer upp för trapporna passerar piketbuss 3230. Mördaren ser troligen aldrig polisbilen utan stannar upp och tittar ner mot mordplatsen. Jonsson tvekar en stund och tar sedan upp jakten på mördaren som flyr ned för David Bagares gata. På andra sidan gatan går Yvonne Nieminen med sin pojkvän. När Lars Jonsson sprungit upp för trapporna möter han paret och frågar om flyktvägen. Yvonne Nieminen är den sista person som med säkerhet sett Olof Palmes mördare. Mordplatsen med de gyttriga kvarteren bakom Sveavägen är på många sätt idealisk för en mördare. Datorn visar mördarens flyktväg. Mördaren försvinner in i mörkret på Tunnelgatan mellan husväggen och byggbarackerna. Vid Luntmakargatan passerar mördaren Lars Jonsson som har svårt att se honom i mörkret. Trapporna upp till Malmskillnadsgatan försvårar jakten. Polisen kunde till exempel inte förfölja mördaren med radiobil. Kvarteren runt Malmskillnadsgatan erbjuder mördaren en rad flyktvägar.
Polisen får senare in ett antal vittnesuppgifter om mystiska personer runt mordplatsen. Det blev total förvirring. Är det verkligen Olof Palme som är skjuten? Ja. Det är det. Och han är död? Ja. Eller han är inte dödförklarad, men... Han är inte dödförklarad, men det kan man väl nästan säga. Okej. Okay. Ja, det blev... När jag ställde mig på sade så blev det precis dödsstyrt där inne. Ja. Har man fått tag på den som har gjort det? Jag vet inte. Vi vet ingenting. Så, på mordplatsen befann sig ett 20-tal vittnen. Lisbeth Palme var det bästa vittnet, men vad såg de andra? Inge Morelius såg mordet på cirka 40 meters håll. Han är den enda som sett hela förloppet. Han såg mördaren lägga vänster hand på Olof Palmes axel, höja höger hand och avlossa två skott. Taxichauffören Anders Delsborn hörde en kraftig smäll, såg en rökflamma från vapnet och såg en man falla omkull. Han befann sig 20 meter från mordplatsen. Anders Björkman var på väg hem från en firmafest. Han såg mordet från 5 meters håll. Han hörde två smällar som lät som kinapuffar. Han såg Palme segna ner. Men han skrämdes av skotten och gömde sig i en port varifrån han hade dålig överblick över mordplatsen. Lars Jonsson gick Luntmakargatan söderut ungefär 60 meter från mordplatsen när han hörde två knallar. Han såg en man falla och hörde en kvinna skrika hysteriskt. Här ser vi vad Inge Morelius, Anders Delsborn, Anders Björkman och Lars Jonsson såg från sina respektive vinklar fredagskvällen den 28 februari 1986. Vi ser mordögonblicket igen, nu i slow motion. I den här rekonstruktionen så hade ett av vittnenas efternamn ändrats på dennes begäran. I båda rättegångarna så pekades Christer Pettersson ut mycket tydligt av Olof Palmes maka Lisbeth. Hon träffades för övrigt själv av en av kulorna. Men eftersom Lisbeth Palme ställde som villkor för att framträda i rätten att hennes framträdande inte skulle bandas, så har vi på det inslag ni nu ska se låtit andra personer läsa den stenograferade utsagan. Så här sa alltså Lisbeth Palme i rätten. Det har kommit två personer till vid bordet där försvararna satt. Känner du igen någon av dem? Ja. Kan du säga vilken? Den som sitter bredvid försvarsadvokaten. Nummer två från vänster, härifrån sett.
Ja. Är han den man du såg i hörnet Tunnelgatan Sveavägen den kvällen? Ja. Är du helt säker på det? Ja. Ingen tvekan. Nej! Om du tror att det är som du säger är okej. Men om du inte tror det, det är allt jag vill säga. För ut honom. Om du tror på vad du säger är okej. Inte annars. Fru Palme, ni har ingen kamera i huvudet. Finns det utrymme för någon tveksamhet här så måste ni ange det. Jag säger som förut att den 14 december när ni såg den här tejpen hade det gått nästan 3 år. Är det inte tämligen omöjligt att vara så säker som ni påstår att ni är? Jag är säker. Är det någon form av önsketänkande för att få den här frågan löst? Den blir aldrig löst för mig. Nej, nej, men överhuvudtaget. Ni måste besinna ett ansvar. Personen säger bestämt att han inte har varit där. Kan det vara så att det finns en osäkerhet? Nej. Ni menar att efter 3 år så kan ni göra ett så säkert uttalande som ni har gjort? Ja. Då är förhöret avslutat med Lisbeth Palme. Det blev en häftig debatt om Lisbeth Palmes vittnesmål och om vittnespsykologi i allmänhet. En av de som har kritiserat den rättsliga processen hårdast här är biträdande professorn i psykologi i Stockholm, Sven-Åke Kristiansson. Ja, jag tar ju inte ställning här till om Lisbeth Palme minns korrekt eller inte, det är riktigt klargöra det. Men min kritik, den går ut på att det här är en ofullständig, snedvriden och ibland direkt felaktig bakgrundsinformation som rätten har som bakgrund att ta ställning till de här olika vittnesuppgifterna som finns då, från Lisbeth Palme men även andra vittnen. Vad jag tycker just i den här domen, det är ju då att man tar upp saker och ting som misskrediterar Lisbeth Palme och inte beaktar sån information som styrker det hon säger så har sett. Man får väl lite grann intrycket här utan att man drar alla vittnen och i och för sig också målsägare det som själv blev skjuten. Men, eller blev skottskadad. Men att alla vittnen dras över en kam. Tar man ingen hänsyn till vad vittnet är för person? Om man då tittar på Lisbeth Palme som har ett starkt rättspatos, som är en person som är närmast rigid i sådana här frågor, som aldrig skulle kunna tänka sig att sätta någon inom lås och bom som inte hon är 100% säker på är den rätte. Och som dessutom har ytterligare ett motiv att inte vilja det, nämligen att hon själv kan känna sig hotad om en mördare är ute på stan och är fri, alltså som faktiskt har begått ett brott. Tar man ingen hänsyn då och noggrant dissekerar personen, utan är det bara någon slags övergripande att vittnen brukar i allmänhet vara på det här viset? Ja, jag tycker det. Men jag vill inte rikta mig mot vem personen är, för det är faktiskt så att det är ganska irrelevant om den här personen säger sig vara helt säker, som de här frågorna som vi just hörde. Om man frågar om är du väldigt säker, är du 100% säker, så vet vi det att det är ett väldigt dåligt samband mellan hur säker man är och hur korrekt man är. Och det spelar ingen roll om du är psykolog eller inte då. Som Lisbeth Palme är psykolog och sägs vara en van observatör. Men hon åberopar dig själv. Ja. Men du menar det har ingen bärkraft? Nej, det har ingen bärkraft. Hon åberopar ju sig själv som ett bättre vittne än gemene man. Men det är väl helt klart att det har ingen betydelse om jag är polis, med åklagare eller advokat i ett sånt här sammanhang. Antingen är jag en god iakttagare eller säger det inte. Ja, det sista här. Ja, antingen har jag en förmåga att kunna återge på ett visst sätt det jag upplevt. Det finns alltså ingrott i en, eller så har jag det inte, och det är oberoende vilket yrke jag har. Ja, det kan man säga. Men det som jag tycker är intressant, hovrätten har ju dragit en slutsats, bortse från själva motiveringen. Tycker du slutsatsen är riktig? Att man inte kan bygga en fällande dom på Lisbeth Palmes vittnes? Jag tror inte om vägen dit, men tycker du slutsatsen är riktig? Jag vill inte ta ställning till slutsatsen, utan vad jag tar ställning till... Men det innebär ju att man inte kan fälla. Om du inte kan ta ställning, så kan man ju inte fälla. Då är ju domen korrekt, vilket jag tycker den är. Det vill jag säga som personlig mening. Är hovrättens dom helt korrekt? Därför, om du inte kan ta ställning, vem kan ta ställning då? Ja, men det är inte min roll i det här. Min roll är att presentera den bakgrundsinformation som de i rätten bör ha att ta ställning till. Men det här är ju å andra sidan ingen rättegång. Om jag har fattat dig rätt, så säger du följande: personer som bevittnat en mycket traumatisk upprörande händelse, de kan ändå trots detta göra mycket korrekta iakttagelser av den centrala informationen. Till exempel så skulle Lisbeth Palme kunna göra mycket korrekta iakttagelser av den här personen som hon senare förstår sköt hennes man.
Ja, just det. Bara därför att den är traumatisk eller starkt känslomässig så utesluter inte det att okay. den kan vara korrekt. Så att summan av detta skulle då bli, och det är jag som säger och inte du, att Lisbeth Palme egentligen är ett bättre ögonvittne än vad hovrätten har kommit fram till. Ja, det är du som säger det. Ja, bra, då tackar vi för den delen. Vi ska ge ytterligare ett par exempel på vittnen som pekar ut Christer Pettersson. Först taxichauffören Hans Johansson. Ja, jag kommer att säga vägen och ska åka ner till en restaurang med tre kunder. Och så kommer vi fram till Tunnelgatan, Sveavägen, precis vid hörnet där. Och då när vi sitter och snackar i bilen där så smäller det till. Jag tittar till vänster och ser en man med en puffra i hand där och en som faller ihop. Och då frågar jag mina kunder, ska vi åka fram och titta vad det är som har hänt? Ja, säger de. Så åker vi fram, gör en U-sign här runt, stannar bredvid precis och en av kunderna springer ut där och gör mot mun-metoden. Och jag sitter kvar i bilen för att försöka få ta på taxiväxeln och anropa. Lyckas efter ett tag på Solna-radion. Och sedan kliver jag också ur, men jag sitter i bilen så ser jag den här mannen springer iväg med rullande stil, elefantstil, upp mot gränden och upp i trapporna. Det jag minns ifrån han, det var ju att han hade, som jag sa förut, en egendomlig springstil, va? Och sen var han sprang som en elefant. Och rätt kraftigt byggd. Det är väl, allting går ju så fort då, fruktansvärt fort. Nej, jag såg en bild från Aktuellt som polisen hade smygfilmat på Pettersson. Och den bilden, det var ju exakt kopia nästan utav mördaren som sprang iväg från Tunnelgatan upp. En av dem som inte tidigare framträtt offentligt och berättat om vad han såg på mordkvällen, det är Olof Palmes son Mårten Palme. Och, ja, vi kom ju ut efter föreställningen då och jag hade tagit med en sån här filmtidning som finns i biofoajén där. Och så småpratade vi lite om föreställningen utanför en bokhandel som ligger ungefär 50 meter ifrån biografen Grand. Och jag vet att min pappa försökte att se vad någon av skådespelerskorna i filmen hette med hjälp av den här filmtidningen som jag hade tagit. Och då vänder han sig mot för att få ljus så vänder han sig mot det här skyltfönstret för bokhandeln. Och så precis när han vänder sig mot skyltfönstret så släcks lamporna in i affären. Och det där tyckte vi var väldigt mystiskt och så tittar vi in i affären för att se om det var någon som släckte lamporna just då. Men vi kunde inte upptäcka någon. Ja, så pratar vi kanske lite till och sen så skiljs vi åt, då går vi åt varsitt håll. Och när jag passerar den här affären som ligger bredvid bokhandeln, som i alla fall vid den typen av möbelaffär, så ser jag någon som står och tittar in i det skyltfönstret. Och något innan jag passerar honom så ser jag att han titta mot mina föräldrar och fixera dem. Jag tittar på honom och försöker liksom fånga hans blick. Men han fortsätter att titta på mina föräldrar. Det är en man i 40-årsåldern och ungefär 1,80 lång tror jag. Och
Han har en blå, mörkblå sån här nylonjacka på sig. Jag kan bekräfta att jag har liksom pekat ut Pettersson vid den här vittneskonfrontationen. Det är svårt, alltså, jag kan inte med 100% säkerhet peka ut honom. Det är väl det enda jag kan säga, men jag pekar ändå ut honom. Ja, iakttogen är ju ganska koncentrerat, men det var ju en ganska, det så var ju under en ganska kort tid, va? Och det så var ju ett visst avstånd då. Också i undre världen så gick många rykten om Pettersson. Här är några exempel på påståenden och rykten som florerat. Christer ringde upp mig och sa att det var han som mördade Palme. Det var 1988, i november. När Christer kom in på Oxen vid midnatt den 28 februari 1986 sa han att han hade mulat honom och att han hade skjutit på kärringen också. Ulf berättade för mig att vapnet som dödade Palme fanns hemma hos Christer. Christer hade tagit fram vapnet och visade för Ulf. Det var det här vapnet som dödade Palme, sa han då. Det hände 1-2 månader efter mordet, tror jag. Jag vet att Christer hade en Colt i lägenheten. Jag hade en Smith & Wesson revolver hemma i min lägenhet och Christer visste var den fanns. Och i bokhyllan fanns det magnumkulor. Christer sa till Erling att han var så nära mordplatsen att han hörde Lisbeth skrika. Christer ville ha alibi för den 28 februari. Han bad mig ljuga för polisen om när han kom hem från Oxen. Christer sa till mig att han var på Sveavägen och såg Paul Palme. Det sa han ett par dagar efter mordet. En brud som Christer kände hade skrivit brev till Palme men inte fått något svar. Christer blev förbannad och sa att den fan ska knäppas. Om bombmannen bett Christer skjuta Palme skulle han ha gjort det. Men talade inte om att jag sagt det, jag vill leva några år till. Christer kom hem till mig några dagar efter Palmemordet och var helt desperat. Han kände sig jagad av polisen och sprang runt i lägenheten hela natten och tittade ut genom fönstren. Han kallade Palme för den där jäveln. Jag träffade Pettersson sommar 1986 och då presenterades han för mig som trippelmördare. Ja, det finns mycket att kommentera där. Jag lämnar ordet till panelen. Ja. För att få lite ordning på det här så tänkte jag att om vi först ska prata lite om de vittnen då som utgör åklagarens enda egentliga bevisning mot Pettersson och deras trovärdighet, vad de kan ha sett, och sedan något kommentera de rykten som också har förevarit kring Christer Pettersson. Innan jag lämnar ordet då till mina bisittare i panelen så tänkte jag själv göra en notering, och det gäller det som Mårten Palme säger i den här intervjun jämfört med vad han sa i samband med rättegångarna, då han uttryckte något större tveksamhet än vad han gör i intervjun. Det kan ju vara betingat av många mänskliga skäl. Exempelvis den speciella rättegångsmiljön som förhoppningsvis verkar för att man är försiktig när det gäller allvarliga saker. Ett halvdussin vittnen, ett som pekar ut Christer Pettersson, Lisbeth Palme, som gärningsman, och ytterligare några stycken som säger att de har sett honom med varierande grad av säkerhet mellan biografen Grand och brottsplatsen vid tidpunkten för brottet. Alla som sitter här är väl inlästa på fallet. Jag tänkte börja med att fråga dig, Claes. Hur ser du på de här vittnena och deras olika berättelser? Först tycker jag jag vill gärna säga att jag skiljer på trovärdighet och tillförlitlighet när det gäller utsagor så här. Alla gör säkert sitt bästa för att berätta vad de minns. Men min uppfattning är att det är två personer, och det är Lisbeth Palme och den så kallade flygledaren, de är säkra på sina identifieringar. De andra, de beskriver då som taxichauffören här sättet att röra sig och så vidare. Och det räcker naturligtvis aldrig till en säker identifiering, särskilt inte när det har gått så lång tid och så vidare. Och då är man där igen, va? Att Lisbeth Palme är säker, flygledaren också, men hur pass säker kan man vara i sin tur på att han, ja,
Vad finns för utrymme för att de har misstagit? Så jag är precis som Leif Sibersky tidigare, jag tycker att man borde värdera vittnesbevisning på det här sättet i andra mål också, precis som man har gjort i det här fallet. Det är en sak som har slagit mig när jag har läst de här vittnesmålen, och det är de ytterst varierande huvudbonader som de här olika vittnena tillskriver grannmannen, gärningsmannen. Det är allt ifrån barhuvan till någon sån där liten skidmössa med öronlappar som man själv hade när man var barn. Har du några reflektioner i anledning av det? Ja, det där gjorde ju försvaret mycket av naturligtvis. För det är svårförklarat. Jag menar, antingen så är det en person som håller på att byta mössa hela tiden, vilket är svårt att tro. Eller också så har de sett olika personer, eller också så är det helt enkelt så att man kommer ihåg fel vad man har sett. Även glasögon. Mårten Palme till exempel talade om att den här mannen hade glasögon. Och bara för att understryka det du själv sa här förut, att i tingsrätten så sa Mårten Palme ordagrant att Pettersson påminner om grannmannen. Men nu har det skett en förskjutning, alltså i hans uppfattning. En annan sak som jag tänkte fråga er om, det är ju den här utomordentligt omfattande ryktesfloran kring Christer Pettersson från personer i hans egna kretsar, som kort och sammanfattningsvis så säger om det att han vid ett flertal tillfällen och till ett flertal olika personer har mer eller mindre skrutit med att det är han som har gjort det här. Och de ryktena har naturligtvis kommit till polisens kännedom och har säkert en viss betydelse till att han kallas till förhör. Hur ser ni på sådana där rykten? Juridiskt sett har det ju ingen relevans i det här sammanhanget. I ett sånt här uppmärksammat mål så blir det mycket skitsnack. Om vi försöker betrakta dem rent mänskligt. Hur? Mänskligt påverkar det givetvis en utredare om man får höra sånt här mycket. Och sätter ju kanske, vad ska jag säga, en person viss i fokus. Men att det skulle ha något juridiskt värde, absolut inte. Jag menar, det kan vilken advokat som helst trolla bort i rättegångarna. Men det är också så att det finns samma ryktespridning kring andra personer. Så att betydelsen det får, det är alltså det att eftersom Pettersson befann sig i närheten och han känner platsen tidigare, då ökar ju naturligtvis intresset för honom under utredningsskedet. Ja. Men det finns ju andra som även har erkänt till exempel. Men hur ser ni på detta att allting som Lisbeth Palme i början sa till polisen, det kom till medierna kännedom mycket snabbt. Och det är väl ett av skälen till att Lisbeth Palme faktiskt inte ville prata, att inte hon ville säga så hemskt mycket. Nämligen att hon inte hade känt att den här tryggheten fanns där, att det som hon sa skulle hålla sina för väggarna. Men det är ju inte unikt för det här målet. Nej. Vi vet ju, vi som sysslar med det här, att det finns ingenstans på jordklotet där det läcker så mycket som polishusen i respektive stad när utredningar pågår. Och det är med tipspengar. Men det är klart att det är ytterst olyckligt i det här fallet, därför att ju fler som lär sig det så kallade scenariot, precis hur det gick till och så vidare, desto större risk är det att människor också anpassar, antingen hittar på helt enkelt, eller också anpassar en mycket dimmigare minnesbild som de har till någonting som de får reda. Vi får väl inte glömma den stora belöning som också fanns. Det fanns ju ett intresse att komma till köttgrytan för en del av belöningen. En 500 000 först, sen 5 miljoner och idag 50 miljoner. En reflektion som jag själv har gjort i anslutning till Pettersson, det är ju att Petterssons namn som tänkbar gärningsman, det förekommer i den här utredningen redan på tredje dagen, alltså på söndagen den 2 mars. Och anledningen är den att man då har gjort en körning i ett spaningsregister och tittat på andra grova våldsbrott som har begåtts i det här området. Och då hittar man Christer Pettersson. Han begick något tiotal år tidigare ett dråp där med en bajonett. Att hans namn finns så att säga med i pappren, men det kommer att dröja nästan 3 år innan polisen så att säga konkret går på honom. Och detta tycker jag är intressant, det är värt att fundera. Du funderar då i termer av att det är helt enkelt man kör huvudet i vägen på kurvspåret först? Ja, det har slagit mig att Hans Holmér, som till en början leder den här utredningen och som helt saknar erfarenhet av praktiskt polisarbete, han hittar då en för honom mycket tilltalande och politiskt ganska ointressant politisk konspiration, det så kallade kurdspåret. Och sedan när man sätter in de här gamla vana ringrävarna som har utrett ett antal personer som Pettersson och inte minst Pettersson själv under hela sitt liv, så hittar de med någon slags intellektuell automatik just Pettersson. Men du menar att om man hade satt de vanliga poliserna på det här fallet från början och hittat Pettersson med en gång, möjligtvis att man hade kommit till Pettersson tidigare än vad man faktiskt gjorde. Det hade kanske varit väldigt bra för honom själv. Det kanske hade varit till gang i en del riktningen. Ja, det vet man inte. Men om han, eftersom han säger att han är oskyldig, hans alibi,
Det är klart att det är svårt i efterhand, flera år efteråt, från hans kompis som är hemma och väntar och talar om hur dags han kommer hem och så vidare. Hade man gått på den här linjen från start, då kanske Pettersson aldrig hade blivit åtalad. Det vet man inte, va? Jag har i hovrätten också varit inne på tidsaspekten, att det måste tala till Christer Petterssons förmån, och det gör den också givetvis. Vi ska ha en reklampaus. Efter pausen, vem är Christer Pettersson?